Men nu är jag typ klar här. På plats i Dalarnas djupaste skog. Där allting började. Min kärlek för kläder. Åh, hej! Här hemma så älskar jag att fylla min garderob med nya plagg. Men så fort det kommer in något nytt så måste jag rensa ut något annat. Slips. Använder jag inte så ofta. Det blir liksom för mycket nytt, för mycket släp till second hand butiker och för mycket gungande. Jag kan ju sitta här i timmar. Men nu har lösningen på det här dyra, miljöskadliga, irriterande kretsloppet kommit in i mitt liv. Nämligen Jenny. Hvordan går det, Jenny? Hej, Sissi! Tice, det är en app för att köpa och sälja brukte kläder. Och då kan du lägga ut för exempel de ting du är färdig med. Ja, alltså Tice ser ju typ ut som Instagram och är superlätt att navigera i. Du kan lägga upp hur många annonser du vill, tweaka och fixa till dina bilder så du får följare och säljer mer. Och så kan du följa andra med grym stil och hämta massa inspiration. Och så kan ni prata med varandra via chattfunktionen. Kallt det med glasögon. Hej! Nej, men hej! Hej, det är jag som ska köpa jackan. Ja, det är du som är Ellen. Jaha. Ja, jag trodde det var en vanlig Ellen. Alltså det här är ju liksom inte en app bara för kändisar. Jag menar, bara för att man är kändis så behöver man inte liksom ha en bra stil. Riktigt. Du har svettat mycket i den här, va? Det har varit håll igång. Tice är helt gratis och det är hållbart. When I first stole your acid. Men Sissi, varför har du inte upp alla kläder här? De finns ju i appen. Ja, precis.